I år går VM i Strömstad på hemmaplan. Tidigare år har jag varit väldigt fokuserad på VM och på massa av träningsläger innan för att förbereda mig så bra som möjligt. I år så har jag flyttat till Halden och väldigt nära VM-terrängen. Så nu behöver jag inte fokusera riktigt lika mycket på VM utan det sker mer av sig självt. Vilket är väldigt kul för då kan jag fokusera på massa andra roliga saker också.